Hej. Jag heter Martin. Jag heter Oskar. Vi är 15 år gamla och går i 9A på Västra skolan i Falun. Och vi jobbar med den praktiska delen av uppdraget, eller projektet. Hello, my name is Ellen. I'm 15 years old. I live in Falun. I'm in 9th grade at Västra skolan. I work primarily with the research part of the FLL challenge. Hola! Me llamo Vilma Patricia. Tengo 15 años, vivo en Falun. Me llamo Alvarini. Tengo 14 años y vivo en Falun también. Vamos en la noveno grado en Västra skolan. Hemos trabajado con la parte teórica del proyecto. Hallo, ich heiße Tim Schäler und ich bin 15 Jahre alt und ich wohne in Falun. Ich gehe in der 9. Klasse in Västra skolan. Ich arbeite mit der technischen Teil des Auftrags. Bonjour, je m'appelle Cécile Fogberg. J'ai 15 ans, j'habite à Falun et je suis à terminale au Västra skolan. Je travaille sur la partie théorique de la question. First Lego League är en tävling som består av tre olika uppdrag. Ett forskningsuppdrag, ett tekniskt uppdrag och ett marknadsföringsuppdrag. Och i forskningsuppdraget har vi arbetat med att förbättra 3D-språksinlärningen på högstadiet. På den tekniska delen gäller det att få en robot att utföra bestämda uppdrag på en bana. Det har vi lyckats med. På marknadsföringsdelen har vi försökt att få sponsorer. Vi har ringt och mejlat och det är våra sponsorer som gör det som möjligt. Vi har jobbat tidiga månader och sena kvällar, men vi har framförallt haft det roligt. Does it feel the same when she calls your name?